Där lämnar vi Liss Wernerot och Ebbe Johansson i deras studio hemma hos Liss i Vemmenhög i Skåne och beger oss till USA. Där är radioteknikern William O'Neill och ingenjören George Meek. Efter många års experimenterande och forskning lyckats konstruera en kommunikationsradio för kontakt med det döda, Spiricom. Detta med hjälp av en död ingenjör och fysiker, Dr. George Jeffries Müller. Så här såg han ut när han levde. Den döde Dr. Müller gav under flera års tid instruktioner och idéer telepatiskt till William O'Neill, som var medial, hur Spiricomen skulle konstrueras. 1980 lyckades de äntligen få kontakt via Spiricomen Mach 4. I'm sorry. Oh, oh boy. I just went downstairs for a cup of coffee. I'm sorry, doctor. Kontakterna via Spiricomen var mycket sporadiska. Dr. Müller uppger att vårt tidsbegrepp inte finns på andra sidan. Ibland kunde det ta veckor mellan kontakterna, ibland bara några timmar. I said, I'm sorry, doctor, but, oh boy, it's almost 4 o'clock in the morning, and the last time we talked was, what, about quarter after two. I just forget what time it is. Oh, there we go, but I'm trying to get you. You know better than that. What's that, sir? You know better than that. I'm not aware of time over here. Well, I know that's what you said, sir. Spiricom Mark 4 består av en signalgenerator, det vill säga en svag radiosändare med antenn på 29,5 MHz. Amplitudmodulerad med en tonblandning av 13 olika toner enligt Dr. Müllers direktiv. 2 meter från sändaren står en radiomottagare, inställd på samma frekvens som sändaren. Dr. Müller säger själv att när han vill ha kontakt så ställer han sig framför Spiricomen och talar som han gjorde när han levde. Då påverkas tonblandningen av de 13 olika tonerna i modulationen, vilket ger det karaktäristiska Spiricom-ljudet. Han säger själv också att han kan se och höra allt som sker i rummet och då föra samtal med William. I följande samtal diskuterar Dr. Müller och William tekniska detaljer i sitt nästa projekt, Videocom. Där ska de försöka få kontakt via tv-skärm. Under samtalets gång kommer också in en annan besökare från andra sidan, Nathaniel. What's that again? I got that five faceted from Edmunds. Edmunds. Edmunds is a company, Edmunds Scientific. Oh, I understand. You know, what were the results? Well, I inserted it in the lens of the camera, but all I got was a lot of crazy color lights, but I didn't get any imagery. Oh, I see. Well, I think that we've gone on this other
doctor? William kom så småningom ihåg Nathaniel men kunde inte uppfatta honom medialt. Men med Dr. Müller som mellanhand via spirikommen diskuterade William och Nathaniel barndomsminnen och pojksträck de hade gjort tillsammans för mer än 50 år sedan. I nästa samtal pratar William och Dr. Müller om mer jordnära saker som morötter och surkål. Yeah, I just turned on the tape recorder, doctor. Very well, William. You said to hurry back, and I did. That has been exactly 1 week ago. Yeah, ho, yourself. But cold weather has left us temporarily anyway. It's raining, it's nice and warm. Of course, never know what to expect. I'm going to try to put in a little garden this year. Nice head of lettuce. I'm not going to plant acres, doctor. What's that? I think you were talking at the same time I was. Perhaps I said, probably have some cabbage. I like a fried cabbage. I love fried cabbage. Fried cabbage. Well, I like sauerkraut. Well, you know what sauerkraut will do? Yes, I do. You know, doctor, I never thought I'd see the day when I could, oh boy, talk to someone like you in the way we're doing. And let's say 10 years ago someone told me this was possible. I would recommend that they be sent to the funny farm. Well, perhaps you're right. Vem var då Dr. Müller som utstrålar sån styrka och karaktär, men även sinne för humor? Jo, han var elingenjör och fysiker och TF-professor i ingenjörsvetenskap och matematik vid Orange Coast College i Kalifornien de sista 3 åren av sitt liv. Fotot vi visat av honom är därifrån. För att bevisa att han var Dr. Müller uppgav han sitt socialförsäkringsnummer från tiden han levde. Han talade om var hans dödsattest fanns. Han lämnade uppgifter om sin skoltid, sina arbeten, en bok han skrivit och olika telefonnummer som han bad William och Mick ringa upp. Vid senare efterforskningar kunde hans uppgifter verifieras, ibland med häpnadsväckande resultat. Efter några år upphörde kontakten med Dr. Müller i USA. Och även spirikommen tystnade, och den förblev tyst trots att forskarna gjorde stora försök att vidareutveckla den. Men som vi ska få se så kommer Dr. Müller tillbaks. Han dyker helt oväntat upp igen våren 91 på tv-skärmen hos gränsforskare i Tyskland. Men innan vi beger oss tillbaka till Europa igen och forskarna där ska vi lyssna till ett av de sista samtalen med Dr. Müller via spirikommen. William, yes sir? Did you make that telephone call yet? No sir. Well, I insist that you're here, William. You know you must understand one thing, William. Yes sir? Be here forever. So you're not guaranteed how long I can be visiting here. However, I will bother you my best. Do you understand, William? Yes, sir. There's a time and a place for everything. So
There's something I think you